Välkommen till Karinas YouTube-kanal. Ulla, rulla bandet. Hej, jag vet inte om ni hörde detta i Karlskrona den 18 juni 2019. Men det var ett väldigt otäckt ljud som jag spelade in sent på kvällen precis när solen hade gått ner. Så lyssna noga allihopa, så får jag se i kommentarerna sen vad ni andra tror att det här är för konstiga och otäcka ljud. Ja, om det är någon utav er som har någon vetskap om vad de här olustiga ljuden var den 18 juni 2019, så hoppas jag att ni skriver i kommentarsfältet under. Tack så mycket, hej då!